with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still of silence. In restless dreams I walked alone. Ficklampa. Jag ska lysa i alla. Jag ska lysa i alla. Oh my god! Jag dödade han 333 gånger. Oh my god! 333 gånger, skojar du med mig? Nej, jag skojar inte! Och jag har snott 122 000! 122? Oh my god! Snacka om han kommer att vara arg imorgon, höll jag på att säga, men senare idag. Ja, fy fan! Oh my fucking god, Nette. Oh my god. Jag har dödat han 444 gånger. 444 gånger? Ja, och jag har snott 161 000. Oh my god. 161 000. Alltså. 445. Do the name.